Hallå mina vänner, så att det är fett bra av er. Med mig är det sjukt bra. Och idag så är vi här då, i Far Cry 6. Och jag är, alltså, taggad. Jag tycker det är fett kul att spela, det är alltid kul att lira. Och idag så, jag vet inte, för det här kommer det kan bli hemskt. Det är för jag kommer fortfarande tycka det är kul att lira om typ 5 minuter. Men vi är här uppe. Och vi har någonting som heter Crocodile Tears, som är en treasure hunt, som står I should check out the crocodile farm. Jag vet inte hur det är mer, men jag tar upp mina fötter från golvet nu, så att man är säker. Annars är man ute i, alltså, jag vet inte. Jag har ingen aning vad det här är för något. Det är Far Cry 6 då, mina vänner. Vi ska köra main story uppdrag, men vi har någon sån här krokodilfarm precis här bredvid, så att Jag tar fram den här så vi är redo. Jag vet inte ifall det är fin här. Okej, vänta. Okej, okay. Med massa kycklingar också, de coolare. Med små åter. Jag tänker inte bli bitad, alltså. Det är allt jag säger. Jag tänker inte bli bitad. Kan vi... Så. Så, okej. Okay. Right. Det hände här om dagligt. Satt och lirade Far Cry 6. Vi låg i soffan och satt och chillade så här på typ så här morgonen. Jag trodde det var någon krokodil som lät. Och så, jag vet inte, jag gjorde någon sån här mission för han, den lilla hunden, vet, den lilla hunden man klickade, jag tror inte så. Något mission man skulle gå och döda någon krokodil, han hade någon sån grej. Så jag bara, ah, fine. Så jag springer och gör, ligger i soffan, så här, ligger och chillar. Så en tjej som är över. Och vi sitter och spelar så här, Far Cry, jag bara, chillar. Liksom. Så här, går ut och kör lite missions. Och så lite vi ute och så här, vi springer typ så här i gräset. Och så bara, på så här, jag har så här stort tv i vardagsrummet. Så bara, största attacken jag har varit med om i mitt liv. Alltså hon visste. Det är någonting som låter, jag gillar inte. Största attacken i mitt liv och hon skriker och bara, ah, men där! Så här, hon bara, jag vill inte se mig av det här spelet. Och sen så, för det, alltså jag legit kissar på mig, för vi är ute och chillar, ingen fara. Allt går runt och något gräs och letar efter någon gullig hund. Jag tänkte så här, hon är över, man kör Chorizo storyline, ni fattar, man är inte dum i huvudet liksom. Sen den där krokodilen, alltså det var sen efter det var slutspelat liksom. Det blev ingen mer Far Cry 6 efter det. Okej, okay, Crocodile Tears. Compay, they know what I've been doing, the soldiers. They come over every day asking questions. They even threaten to feed me to Beatrice. Mia Moore, they don't understand our bond. Okej, okay, så Beatrice är krokodilen, antar jag. Det är Louis, your friend Louis, som skriver. If you find this, I've locked up everything inside Mikasa. There's only one key. I keep it around my wrist. I'll be on my way after I say goodbye to Beatrice. Okej, okay, så han har ju dött. Och nyckeln till... Ah, det är ju det. Vi ska ju döda krokodilbossen. För att nyckeln till hans hus, där säkert skatten finns, ligger i Beatrice. I couldn't have done anything without you ferrying me over that oil rig. It was fun, like real vigilantes. Okej, okay, så att det är någonting med oljeriggen. Treasure hunt. Wonder if you made it out. Oj, där är krokodil. Okej, där är krokodil. Okej, så att det är find a way to unlock Louis stash. Okej, så att Louis har ett stash. Han jobbar på den här krokodilfarmen. Här är vi massa medicin. Vad är det för saker jag plockar upp? Mascot head item. Vad ska jag med den till? Jag vet inte. Vi får i alla fall massa medicin, metall. Okej, så på något sätt så ska vi döda krokodilen då. All right. Det är allt jag fattar. Okej, ska vi... Jag har en idé. Ifall vi equippar... Det här kan vara den smartaste idén jag haft i mitt liv. Vi equippar vår 3 då, vår Supremo, som gör så vi kan one-shotta saker. För det enda jag misstänker med det här, inside search zone. Oh my god, kolla där ligger han död. Det är där Louis, eller? Kan man... Okej, försök tagga så mycket krokodiler som möjligt. Försök få upp... Oh my god. Okej, jag tror jag vet vad vi ska göra. Jag tror vi letar upp alla krokodiler vi kan hitta. Försök hitta så många vi kan. Jag taggar där en till. Där kan vi gå in. Jag hoppas inte är någon uppe på trät bara. Eller alla inne i vattnet, eller hur är det? Okej. Okay. Alltså jag är ju lite nojig. Tur att vi kör missionet tillsammans med mina vänner. Och inte när tjejen var över. Hon hade aldrig pallat här. Alltså jag legit kissade på mig lite när du attackerade den här krokodilen. Men alltså, hon skrek så här, får vi inte beredd? Jag är ändå så här lite beredd, jag har ändå kört Far Cry länge. Jag vet att det kommer så här scary djur och grejer. Hon var ju inte beredd på det. Vi är bara ute och chillade och gjorde så här, leta hundmaten och en liten gullig chorizo liksom. Och sen var det en krokodilattack. Och bara, jag vill inte mer nu, jag vill inte. Det var liksom slutet. Okej, okay, ska vi... Min tanke. Vi kör vår sån här. Attackera, döda alla krokodiler och sen så går vi leta efter det. För jag tror vi kan one-shotta krokodilerna och vi kommer se alla.
Ja! Oh my god, jag är ett geni. Jag är bäst i världen, där är bästa. Nej. Jag är legit smartast i världen. Alltså, Einstein, my brother, vem då? Det är det här han eller? Är det Louis? Det här måste gå Louis. Och han blivit supermördad. Åh, nej! Åh, där han... Åh, nej! Något har tuggat sönder hans arm. Varför är rött på kartan? Oh! My god! Jag tog den! Jag tog den! Ej, vilken trick! Är det? Gjorde jag det? Öppnades! Oh my god, såg du? Ej, jag är inside search. Okej, fick vi nyckeln eller? Unlock the door to Louis' house. Jag vet inte. Jag är fram med bazookan ifall det dyker upp en till. Ja, vi blev lurade. Ej, vi blev lurade. Locked. Kan man... Så. Vi blev legit lurade alltså. För vart är alla krokodiler? Vart? Jag tänkte gå och loota dem och plocka upp all loot. Hallå? Kan vi... Aha. Sådär. Nej, men för jag såg på kartan att det var något rött bakom oss efter att jag dödat alla. Jag bara, varför någonting rött? Har vi inte fått alla? Så han måste ha krypt ut ur det där hålet, alltså. Eller hur? Jag antar att han hoppade ut när vi öppnade dörren till Louis Place. Jag är inte helt säker på att det är inga krokodiler kvar där. Jag kör en rätt så stor chansning genom att hoppa ner i vattnet där, men det löser sig. Okej, vad är det vi... Ja. Gulliga fötter, sorry bro. Okej, vart är hans hus någonstans då? Här uppe, där är det. Hur kommer dit? Var någon lin, såg någon linbana innan förresten? Jag tyckte jag gjorde det. Där! Ah, oh, en grapple. Okej. Okay. Kan vi grappla? Grappla upp här då, så kör vi... Vad som lät? Ja, alltså jag varenda... Vi är en krokodilfarm. Alltså varenda lilla ljud. Jag kommer noja sönder. Hoppa. Detach. Okej. Okay. Louis hus. Var det värt krokodiltraumat eller? Okej, okay, medicin. En lapp. Åh, hej, det är sån här specialvapen. Unique rifle. Unique surf and turf. Okej, den kan vara bra. Det var en rifle eller var en SMG? Såg ut som en assault rifle. Crocodile tears, treasure hunt completed. Ah, okej. Alltså jag gillar de här skattjakterna, de är skitroliga. To my love, scaly body, soft heart. Like you, my blood is cold every moment we're apart. Okej, han har ju någon konstig relation med den här Beatrice-krokodilen. Alltså jag vet inte vad för snubbar det är. Are ordered on standby to provide reinforcements. FND High Command. Är det den? För han jobbade väl på den, eller hur? Vi sa att han jobbade på den här basen där ute. Jag hade jättegärna gått och attackerat den basen, helt ärligt. Men jag tänker vi ska köra ett main story uppdrag då. Jag vill gärna komma vidare till storyn, chatta lite det. Och jag vill öppna nya baser. Vi har ju en huvudbas här. Men jag tror vi kan öppna en bas här borta med Maximas. Och sen... Är det här nere någonstans? Här också, med, vad heter den? El Tigre. Så att jag vet inte, vi måste chatta lite med story, jag är fett taggad på det. Men först upp, låt oss dra bort hit. Vi har Monteros, vi har något uppdrag med farsan som verkar vara lite shady snubbe, vi får se. Vi ska göra det här avsnittet också, som jag snackade om innan, jag låste upp den lilla hunden, Chorizo, ni vet han som alltid stått här och chillat. Jag tänkte att det var såhär nice, alltså han är en väldigt gullig hund, så att såhär bra uppdrag att köra. Så att jag låste upp Chorizo. Vi kan ta oss samman honom och använda honom som vår lilla buddy. För vi har en achievement med honom. Vi ska typ låta honom distrahera 10 fiender. Alltså han är så gullig. Han är inte en attack buddy. Han dödar inte folk utan han typ distraherar dem. Oj, vad svensk den där big skilden skulle se ut som över Sverige. Fast det var ni verkligen inte. Så vi ska försöka använda lite chopp idag för vi hamnar med fiender. Låt oss snacka med Carlos. Carlos Montero. Oj, vi ska hjälpa oss. Oj, vi ska slå ut någon ur fängelset. Vi ska hjälpa Miguel ut ur fängelset. Okej. Okay. Get the prison truck. Jaha. Vart är det någonstans då? Har vi något mission? Har vi på kartan? I've seen them on the main roads of Costa del Mar. Steal a military paria truck. Main roads, det här måste vara main roads då. Okej, okay, så vi tar oss ner till huvudvägen. Ska vi ta en helikopter? Nej, vi tar en helikopter såklart. Vi ska dock sno den. Vi ska sno en prison truck. Är helikopter det bästa då? Jag tror det, flygplan är inte... Eller så kör vi flygplan för att snabbt kunna åka upp och ner för vägen. För vi måste hitta den, jag vet inte hur man gör det. Jag vet inte hur svårt det är. Jag tror vi tar helikopter, för då kan vi landa också. Ska vi ta vår VSP? Den är för denna vapen.
Jag tänker om jag har vapen på den så kan vi labomba labamba ifall det behövs liksom. Ni fattar vad jag menar. Jag vet inte varför jag sa labomba labamba. Alltså jag skäms för det. Men ni fattar vad jag menar. Ifall det är andra bilar i konvojen så kan vi labomba labamba, ni vet. Nu ringer Carlos. Okej. En bild kommer få. Okej, jag vet inte om man använder telefon. Är det där en truckare? Är det sån där vi ska ha? Det där ser ut som en sån vi ska ha. New photos. Okej, långa bilden snabbt, för det här kan vara den. Oh my god, det är den. Det är den, eller hur? Ja. Okej, put away. Så vi måste snå den här bilen. Är den fin bakom eller bara en... Jag åker baklänges nu. Den är för liten på GPSen här. Hoppa ut. Hoppa ut. Snabbt, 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 snabbt. Fram med vapen, fram med vapen. Urushi. Är han död? Det verkar vara skottsäkra glas, eller? Skottsäkra glas på en postadress. All right. Hoppa in här. Har vi enters driver? Nice, vi gjorde det. Okej, okay, open map. Vart ska vi gå någonstans då? Vehicle pickup. Va? Ska vi hit? Nej. Jag gör en truck simulator road trip att komma över dit. On my way. Ah, ja. Gött. He's waiting for me at the gas station. Alltså, legit 1800 meter bort. Åh, livet är gött. Okej, okay, my god. Kör inte av honom, då kommer vi sprängas. Det brytet, han har en sån här gasgrej på sig. Han kommer ju spränga sönder oss. Här är en... Hello? Ja, okej. Okay. Kör din grej. Okej, okay, kan vi sätta fast travel? Travel into destination. Nu är det no hands. Nu kör den automatiskt. Okej, okay, kan sitta och läsa lite kommentarer och sånt medans. Ja, oh, jag är framme. De ringer. Carlos, almost there. Good. Bring the truck inside the garage. Inside the garage. Okej, okay, så vi ska göra en... vi är ju prison break vi ska göra, alltså. Vi ska hjälpa... Jag vet inte, säger han så? Vi ska hjälpa finkan. Jag är inte helt säker. Det är någon vi ska hjälpa... Tjada! Öppna! Okej. Okay. Alltså, vad är det för fattig? Ja, det har varit nice med en liten sån här... Pop, pop. Ni vet som man öppnar garagedörren med, men... Ja, det funkar. Whoa, master of disguise over here. Shut up and get it. Är det Carlos? Ey, nice! Okej. Okay. Okej, okay, så att han är utklädd. Ey, det här är ju verkligen prison break, alltså. Okay, han är utklädd, vi sitter i baksätet. Dra fram en bazooka, antar jag, med bakfickan sen. Travel with Carlos to the prison. First time going back to this place since I broke out. It used to be a school. I sent my kids there. How long were you inside? 8 months, maybe more. 18-hour days in the fields getting whipped and breathing in poison fucks with the memory. Ugh, sounds like hell. Si, but I had Miguel. Miguel, alltså. Okej, okay, så kanske inte alltså. Like måste vara en polare, eller? Okej. Okay. Fängelseson, alltså. You almost made Senor Yara before we got taken. How did you get out? Camila snuck in one night, sliced up 3 guards, took 2 bullets to her shoulder, grabbed the hostage and sprung me a Philly. Oh yeah, sounds like Espada. That's my girl, but she couldn't find Miguel, and by that time there was too much heat. So we left him behind with more of our people. Okej, okay. Så att nu... Something left of him. Nu ska vi hämta tillbaka honom, alltså. Alright, alright. Kul med min story, hoppas att det är ett spännande uppdrag. Det är kul att man kör inte, alltså, jag älskar att åka inte free mode. Men om man blandar upp inte main story uppdrag, det kan vara alltså så här typ tänk main story uppdrag det är GTA 5, alltså det är ju som en film varenda uppdrag liksom. Jag hoppas det är samma här. Carlos Montero, what are you doing here? Where's Miguel? I don't know. The guards took him somewhere in the prison. Mierda, it's off. We walk. Go. I'll find Miguel. If you get caught, it's you against the fucking army. It's okay, papa. I wore my big boy pants. Great. Hey, jag gillar alla, alltså. It's okay, pappa. I wore my big boy pants. Nej, det är fett bra i rollen, Leon. Okej. Okay. Vet att man kunde ju välja Danny som kille också. Men... Oh my god, vad... Ah, knas. Okej. Okay. Okej. Okay. He's gotta be... Rescue Miguel from the prison. He's gotta be here somewhere. Okej, okay, kan vi... Direkt amigo. Kom igen, chorizo! Fram och distrahera. Alltså, egentligen kan vi bara skjuta dem och så, men... Oj! Oj! Come back, chorizo! Kan vi... Oj, skjut inte min... My god, vad händer? Han dödade ju min chorizo! Brorsan! Ah, oh, skit. Du är legit dödade! Hon dödade ju min chorizo! Chorizo, är du okej? My god, vilken panik jag fick! Chorizo, gå och plocka han där borta då. Jag smyger upp här.
Ingen ser mig, ingen ser mig. All good, all good, all good, okej. Okay. Ingen ser mig, ingen ser mig. Kan man släcka lamporna på något sätt eller? Kan man skjuta dem? Jag tror inte det. Jag vet inte varför folk är så avancerade på sådana saker. Man kan typ inte slå sönder sina högtalare för att få bort musik liksom. Så att jag tror inte de har inte uppfunnit den tekniken än. Hallå, håller chorizo på att... Okej, okay, han håller på att distrahera där borta. Chorizo, distrahera där borta. Vi har 10 personer vi behöver distrahera med chorre för att få achievement. Är det ett larm va? Ja, det är det. Chorizo, get back here! Kan vi... Så, har vi fått alla det? Åh, nej. Åh, skit. Okej, okay, har ni det? Har ni det? Ja, det är bra det. Let's go. Jag vet inte vad som hände vid första skottet. Jag tror de hörde... Jag tror att de... Oh my god. Fick vi... Ja, det fick vi. Kom igen. Okej, okay, vart har vi... Fängelse, alltså, ett helt fängelse vi är inne i. Det är någon prison break där, kom igen. Kan vi ta... Oh my god, de är många. Okej, okay, ladda, ladda snabbt. Det är fortfarande inte kvar. Nice, har vi dem kvar där? Oh my god. Det är backupens mamma som är på väg in. Okej, okay. Snabbt. Åh nej, det bränns brinner bak. Oh my god, det är typ 150 personer. Vart är jag då? Okej, okay, vi är hulkat. Ej, lever! Oh my god, vilken pro! Okej. Okay. Plocka lite medicin även då här. Kan ändå luta lite när du vet så det funkar. Jag vet inte vad du med den branschen. Okej. Okay. Fight the run! Castillo Special Forces har hunting. Ja, knas. Okej, okay, alltså kolla, vi behöver... Okej, okay, vi får skippa lootan, så vi behöver knas. Vi behöver in här. Det här kanske är lättare att stealtha det här. Okej, okay, kan vi paja larmet? Kommer det här spela någon roll ens? Jag vet inte, alltså larmet är redan gott och redan wanted, men jag vet inte om det kommer fler. Jag måste fylla på min vattenflaska alltså. Okej, okay, jag kan inte göra det nu. Det är ju krig här inne på något sätt. Jag vet inte hur vi... Har vi några... Granat. Chorizo, my brother, jag älskar dig, men du kommer nog bli så sprängd nu alltså. Jag hoppas att han hoppar undan. För det är något krig här, eller ditt. Oh my god, okej, okay, kan vi ha bazooka eller? Så, okej. Okay. Vart är det vi ska? He's gotta be here somewhere. Rescue Miguel from the prison. Alltså, hello. Okej, okay, vi kör så här. Spring runt snabbt och leta. Spring runt. Chorizo is down! My brother. Här är något militärrum nu. Är det här något ledarrum? Pick up. Prison keycard. Perfekt. Här är någon lapp eller? Står någonting om Miguel? Ja, Miguel. Further interrogation. Experimental marked for processing. Miguel. Kan det vara Miguel Delgado eller? Det gäller Montego. Det finns ingen Montego. Further interrogation. Okej, okay, så att han blir fortfarande förhörd stod det. Bättre det än att han är skickad till någon annan farm då. Okej. Okay. Kan vi här... Det jag undrar, eftersom Chorizo är down, måste vi rädda honom? Eller kan vi, för annars kan vi summona honom. Kan vi komma in här? Nej. Det är rätt till alarm. Jag tänker stänga av alla larmen vi kan. Här! Jag hör, han är här. Vart är... Alltså jag hatar siktet på det här vapnet, det är så jobbigt. Oj, nej han sprang, det är en grabb här. Hallå! Brorsa! Vart ska du bro? Så, okej, okay, jag tror vi fått alla här. Nice. Okej, okay, Miguel, jag har dem här borta. Ska vi gå och rädda Chorizo eller? Han bara ligger här död. Det känns inget bra, alltså. Det känns inget bra. Alla fiender döda. Chorizo, my bro. My god! Oh my god! Oh! Kompis! Är han okej, eller? Kan vi klappa honom? Oh my... Alltså, han är det sötaste jag har sett i mitt liv. Alltså, bokstav... My god. Det var ett jätterätt mission att få honom. All clear. Castillo's forces are lost your trail. Perfekt. Det var ett jätterätt mission att få honom. Hey, PP90. BZ19. BZ19 heter det. Gammalt MV3-vapen alltså. Bästa vapen till MV3. Nej, men det var ett jätterätt vapen att... eller jätterätt mission att få Chorizo. Alltså verkligen tog sig 3 minuter. Man skulle gå och döda en krokodil liksom. Det var typ allt man skulle göra. Man måste typ ge honom mat eller något av det. Men han verkar vara någon diva. Han var tvungen att ha specialfoder. Det var inga liksom... Det var inga whiskers här inte. Utan det var... Ni fattar. Okej. Okay. Vart har vi? Har vi någon mer loot vi behöver ha? Här är någon sån här grej vi kan rycka ner. Så där är det face. Fight the world! Vad har jag gjort? Förlåt att jag klottrar en not welcome till den. Okej, okay, kan vi slå sönder den här då? Ja. Är den skyddad eller? Måste vi disabla den då? Så visst, de andra gick ju superlätt att slå sönder. Den här är nog pansarskydd, eller det? Så där, disablat. Okej, okay. Vart hade vi...
Reeves. Miguel? Är det Miguel? Okej, okay. Nice. Let's get the fuck out of here. Lead the way. Let's go, Miguel. Det är bara kolla, har vi några bajs på golvet här eller hur har han... Har han haft bra här? Bra. En lapp. Day 7, day 200. I can't sleep, I can't eat. I want to die, please God. Oh my god, det där spårade ju snabbt. Oj, oj, oj. Helikopter. Hur högt upp är den där? Jag har en idé vi skulle kunna göra. We need to meet Carlos at the gas station. Okej, vi ska hitta Carlos för backup. Här är ammo som kan fylla på. Return to Miguel. Ja, jag lämnar honom helt bakom. Här är en lapp. Prison incident. Det vi kan göra, vi har en helikopter. Vi skulle... Vem är det som skjuter? 500 meter ska vi. Har vi... Så. Fight the run. Castillo Special Forces. Nice. Okej, okay. ladda. Håller chorizo på. Chorizo håller på att attackera. Brorsan, hjälper. Nice. Oh my god, det är första gången jag använder den. Oj, vad sjuk den här. Skojar, den är asbra. Det är första... Eller? Var den så bra? Vi har något sånt här... Det är vapen från Far Cry 3. Det är Blood Dragon-vapen. Åh, oh, det är som vår sniper vi hade nu. Kan vi... Attack. Oj. Ah, sorry bro. Oj, vad är det där för gula? Oh my god, jag lagt en... Vad är det där för? Vad är det för high-tech grabb? Ursäkta. Han la någon liten min-grej eller något. Vänta. Vi har typ 150 pers här. Åh, oh, se jag. Överlevde de? Nej, de dog. Han överlevde. Inte den då. Kom igen, skjuta, hjälp dig brorsan. Har vi backup på G eller? Jag tror det. Skjut inte chorizo, bro! Kan vi... Jag försöker rädda chorizo, men jag blir typ skjuten och dödad på kuppen. Leave chorizo alone. Är du okej, brorsan? Är du okej? Pet, är han okej? Kan vi bli healad när vi klappar honom, eller? Oh my god, han är helt blodig! My brother, är du okej? Okay? Kolla, Steve. Går du upp, eller? Går du upp? Nej, det gör inte. Okej, okay, we need to meet Carlos at the gas station. 400 meter ska vi. Okej, det ska vi. Kan vi gå ner här eller måste vi... Är Miguel bredvid oss eller? Kom igen, Miguel. Okay, han lägger rusher. Alltså, han var ju snabb. Okej, okay, meet Carlos at the gas station. Jag vet inte för vi kommer att upptäcka det. Kanske borde ta fram vårt lilla vapen. Lilla vapen, drar fram en ACR. Return to Miguel. Miguel, hello. Tja, man, är med oss? Okej, okay, kolla, vi har något rött på kartan. En grej, vi har på vår mössa så att vi kommer se... Officer down. Rank won't protect you. Vi har på vår mössa så vi kommer se ifall det dyker upp några djur och grejer. Om vi har några sketchy djur alltså, så kommer vi se dem i mörkret, vilket jag är tacksam för. Så vi kommer inte bli attackerade av någon random krokodil liksom. Vilket alltid är... Det är underbart. Så att det är jättebra, den här mössan vi har som gör så vi kan se djur i mörkret, den är så bra. Jag tror vi fick den från skattjakten när vi fick den här. Och Douglas. Jag tror det alltså. Jag måste... Varför är Miguel så långsam? Ifall vi bara springer så här. Varför håller inte Annika? Det känns som det borde inte vara så svårt för honom att göra det. Kanske borde det inte en bil för sig. Men dock inte... Varför? Kolla, vi springer. Det är inte så att jag springer nu jättas. Jag springer i normalfart. Varför stannar han? Men vi... Vad är det? Miguel kommer eller? Jag vet inte. Ubisoft har alltid fått så mycket skit under alla år för deras uppdrag där man typ ska följa efter någon. När man typ ska gå och prata om någon typ Assassin's Creed-spelen, de här following missions. Så man ska typ följa efter någon så här, typ påven eller något. Så ska man gå efter dem och snacka... Miguel, snälla brorsan. Alltså snälla, varför? Jag gör inget konstigt. Jag springer i normal hastighet och det är för snabbt för spelet liksom. Det är så här, han borde ju vara kodad så att han kan hänga på. Men de har alltid fått så mycket skit för som uppdrag att man ska följa efter någon och guida dem. För man springer 2 meter och stannar man och så väntar man på att de ska komma ikapp. Det ser ju irriterande det här. Det är asjobbigt. Okej, jag kan loota lite grejer medan. Collect parts. Det är liksom 2021. Vi borde ha NPCer som är snabba nog att hinna ikapp. Kom igen, Miguel. Spring för kung och fosterland. Det är inte så att jag rör mig snabbt heller. Det är som är värsta. Okej, okay, we need to meet Carlos at the gas station. Ja, alltså jag hade varit där för 5 minuter sedan ifall Miguel hade varit lite... Danny, hon vet vad hon håller på med, alltså. Okej, okay, Miguel har varit inlåst i ett fängelse 200 dagar, så lite fair offer. Come on, get in! Hell yeah, brother! I knew you'd come for me! Let's go! Ändå nice känsla, jag gillar. Okej, okay. Så vi har gjort det värsta prison break det här, alltså. Så det fängelsetruck, bröt oss in, han plockade massa fångar. Vi räddade vår broder.
Bra då, bra då. Coño, I said it. You look like shit. I thought you motherfuckers were on rations. Still a dick. Okej. Okay. Still a dick. Och så bara går det väldigt allsint. I'll drink his. Miguel. I'm sorry. I didn't come for you sooner. I tried. You know I'd never forget you. Enough bullshit, Carlos. We do what we do to survive, mi hermano. Oj, vilken min, vad händer här? Enough talk. Give me that fucking guitar. Ej, vad var det där? Det plottfickens alltså. Olala, 200 dagar, ingen fara, så jag sitter... Did good, tourist. When I first saw you, I wanted to gut you like a crocodile, but... You're Montero now, Danny. Gracias. So, do I call you Papa now? Shut up and drink. Okej, okay. Kommer Montero som är med oss och fightas mot... Hey, Chorizo! Alltså man gillar Chorizo, jag ska inte ljuga. Det här är bra companion i spelet. Det är någonting med att han säger att hans... Jag vet inte om hans ben är bortsprängd eller för han bara är... Just att han har hjul. Alltså det är någonting med att han har hjul som gör honom så cute. Det är så, alltså, så här, fine ifrån, men så här, just att här, man... Jag vet inte. Ja, bra dog alltså. Operation completed, second son. Nice. Gick upp level? 150. Nästan, snart level 9. Talk to Philly, vart nästa mission? Vad står det för det? Vad står det på det då? I got big plans here. I need to steal a military ammo truck and bring it back. Har inte vi liksom redan gjort det typ? Men jag fattar vad du menar. Känns som vi gjorde det liksom sådär. Vi gjorde ju prison heist precis. Hey, nu ska vi snå en ammo truck. Okej, okay, så att vi håller på med lite uppdrag här, Costa del Mar. Och det är för Carlos Montero. Respected farmer. Så att vi vill ju se till att han joinar oss. Och sen här borta har vi Balakeras. Och då kan vi snacka med Talia och Paolo. Och sen är det här borta vi har El Tigre. Han verkar ju nice, meet the legends. Och vi har inte varit någonting här på den här delen av kartan heller. Jag har köpt så att vi kan fast travela hit. Man kunde köpa sån här typ travel points för 200 spänn. Jag tänkte vart var det här man köpte dem. Jag tror här, Centro de Refugio. Jag tror det här man Chief Scout. Exakt, här kan man köpa så här hideout ställen. Ska vi köpa resten eller? Purchase. Köp alla andra. Purchase. Madrugada hideouts. Okej, nu har jag köpt alla hideouts. Nu finns inga till. Nu har vi liksom alla hideouts på kartan. Det kostar typ 1000 spänn där kanske. Guerilla hideout. New location revealed. Så att nu ser ni, nu kan vi åka till alla de här ställen som vi inte upptäckt än. Så vi kan åka runt lite kartan lite mer. Vilket är fett bra. Så att då kan vi ta oss rätt så enkelt ner till den här delen av kartan via fast travel. Dit kan vi inte, men vi är fast travel hit liksom. Så att vi får se hur vi gör. Det där, för kolla, här stod det. Här är ju camp, en guerilla camp som vi kan bygga. Men vi kan bygga Los Bandidos, fishing pond, workbench, add-ons, access, Lola. Kan vi kanske börja köra här nästa video då. Maximus Matanzas, det är en rap group. Det låter soft, ska bli nästa M&M nu alltså. Kameravänner, tack så jättemycket för att kolla på dagens avsnitt. Det är fett trevligt. Tills nästa gång, ta hand om er, ha en riktigt fin dag. Vi syns och hörs hörni. Tja då.